God morgon och välkomna tillbaka till kanalen ska ni vara. Idag så kommer jag då kort att beröra gårdagens händelse. Den Ewerlöfska skatten. Många av er, likhet med jag, har ju sett fram emot helgens stora försäljning utav den här vikingatida skatten då, som har varit i viss mån också omdebatterad. Och det här är ju då ett vikingatida skattfynd. Och enligt då fornminneslagstiftningen då, så det som hittas i jorden som har en viss ålder, det vill säga före typ 1800, som är inte före 1800, har, och som har ett kulturhistoriskt värde då, ska presenteras då till Riksantikvarieämbetet för inlösen då. Och det har ju förts en debatt och diskussion i media här fram till den här försäljningen då. Och igår då så nåddes ju då alla som prenumererar på MISAMs nyhetsbrev av följande då. Och då kan jag läsa det som Dan Karlberg har skrivit då, som kom i mejlen igår. Ewerlöf, auktion 39, försäljningen återkallas. Vi har mycket sett fram emot fredagens försäljning av den fantastiska Ewerlöfskatten. Dessvärre måste vi meddela att försäljningen inte blir av. Gunnar Ekström, stiftelse för numismatisk forskning, och Sven Svensson, stiftelse för numismatik, har beslutat att förvärva samlingen i sin helhet med avsikt att den ska tillfalla Kungliga Myntkabinettet, Sveriges ekonomiska museum. Förvärvet har möjliggjorts genom att säljaren, alltså då ägaren utav den här skatten, föredragit denna lösning framför avyttring genom auktion. Genom myntauktioners hantering av samlingen, bland annat med upprättande av högkvalitativ katalog över densamma, marknadsföring etc., har det blivit möjligt för säljaren att slutligen få en marknadsmässig ersättning för sin samling. Svenska numismatiska föreningens ordförande Kurt Ekström är den som varit drivande i processen för denna lösning. Även om vi inte har några synpunkter på om Ewerlöfsamlingen säljs privat eller förvaras i museum, beklagar vi djupt de olägenheter och grusade förväntningar som den inställda försäljningen medför för våra kunder. Stockholm den 27 april 2022, Dan Karlberg, VD Myntauktioner i Sverige AB. Och ja, det här är ju en, för myntsamlarna och mynthandlarna, en tråkig situation. Jag, precis som många andra, hade sett fram emot den här spännande försäljningen. Det fanns massvis med fina mynt som jag gärna ville lägga vantarna på. Och jag vet också att det har upprört många känslor där ute. Jag har fått många propåer om det här. Folk undrar vad som egentligen händer, hur det kan komma sig att hela samlingen dras tillbaka. Och då är det ju så här att jag träffade ju både Dan Karlberg och Kurt Ekström och Lars Eriksson och Ronny Jansson igår då, som sitter med i styrelsen och är ordförande för Svenska Numismatiska Föreningen. Och vi hade en diskussion om det här. Jag tänker inte gå in på det, utan alla har lovat att ställa upp i en intervju i ett senare, vid ett senare tillfälle i kanalen, där vi kommer gå igenom, de får berätta om hur det här har gått till, varför och så vidare då, va. I nuläget kan vi då bara konstatera att tyvärr blir inte den här försäljningen av. Och då kan man ju säga så här att MISAM har gjort ett föredömligt arbete då, att man då för första gången då på ett föredömligt sätt har katalogiserat och digitaliserat ett sånt här vikingatida skattfynd, så att det på det viset åtminstone kommer forskningen och samlarna till godo genom att det finns nu på webben. Och då kan man ju säga så här att från Riksantikvarieämbetets sida så säger man ju då att det som ligger i marken, de här skattfynden, är ju alla våras gemensamma egendom. Det är alltså det folkets egendom, och därför ska det då tillfalla staten genom då inlösen då, va. Och det är väl gott och väl så, va. Det är väl inga problem med det i sak då, va. Det som är den springande punkten är då hur man då hanterar de här skattfynden då. För att det här då verkligen ska vara folkets egendom och vara tillgängligt, så måste det ju då digitaliseras och publiceras på det här sättet, komma ut på nätet så att det verkligen blir tillgängligt.
ligga i databaser så att alla kan använda sig och få tillgång till det här materialet. Det som kanske då, nu ska jag inte gå händelserna i förväg för mycket, men jag kan ju bara ventilera lite av de tankarna som har florerat här nu i samband med den här händelsen då, om tillbakadragen av den här samlingen. Det är att det finns en indignation ute på samlar- och handlarled och även hos andra aktörer. Man oroas över att det blir ungefär som vanligt, att den här fina samlingen kommer hamna i en låda någonstans då, va? Men min förhoppning är ju då att det här också mycket väl skulle kunna förbytas något väldigt positivt nu. Nu har man för första gången ett förarbete gjort på den här fina samlingen. Och förhoppningen är ju då att när den här samlingen då kommer till Kungliga Myntkabinettet, att man nu tar tillfället i akt och kanske gör en programserie om just det här Ewerlöfska skatten då. Så man ser till att anlita eller intressera journalister. Man har ju tidigare haft reportage om Kungliga Myntkabinettet, Guldfeber-serien här med Ian Wisén och den här tråkiga historien. Här har man ju haft grävande journalister som har berättat om händelser på Myntkabinettet då, och de borde ju kunna vara lika intresserade av att berätta om en fantastisk historia om vikingatiderna, skattfynd och så vidare, va. Kanske kan man få de här journalisterna att nappa på och göra en programserie om det här också och på det viset föra ut det till allmänheten. Och förhoppningsvis också nu när samlingen finns dokumenterad, digitaliserad och publicerad, också göra en trevlig utställning på Kungliga Myntkabinettet, och inte om 10 år utan gärna omgående då, för att visa också att man förvaltar den här kulturskatten som är allas vår egendom då. Och det är ju min förhoppning också att man kan använda det här som en språngbräda till att göra någonting positivt och driva numismatiken och verkligen använda det här materialet på det viset som det är tänkt då. Och det får ju framtiden utvisa då om det verkligen blir på det här viset då, va. Och som sagt var, jag kommer ju då att göra ett utförligt reportage. Jag hoppas att det blir på det viset. Jag ska prata med SNFs styrelse, för det är där bollen ligger. Det är de som har tagit initiativet. Det är där vi ska få den stora förklaringen till vad som man har tänkt sig, vad planen är. Man har ju då fått medel från stiftelserna då för att köpa loss den här samlingen, och ägaren av skatten har ju fått sin ersättning då. Men det vore intressant att se liksom vad den drivande tesen är i hela det här agerandet då, va? Och då man borde rimligtvis också ha en plan för hur man ska hantera den här samlingen framöver då, va? För det är ju egentligen det viktiga. Vad tänker man göra med samlingen nu då? Hur ska man använda det här på ett positivt sätt och sprida numismatiken? Hur ska den här samlingen då komma ut till allmänhetens kännedom då, va? För det är ju det handlar om egentligen. Det ska inte hamna i någon låda någonstans i skymundan, utan det här ska komma ut så alla får kunskap och kännedom om det. Men det här är mer bara för att göra en snabb återkoppling på det här nyhetsbrevet som kom ut igår då. Och jag lovar att återkomma med ett fördjupat reportage och intervju med SNFs styrelse och Dan Karlberg så fort de har samlat sig och kan ge en bra historia om det hela då. Okej. Och jag beklagar igen, jag är jättebesviken själv då, men jag beklagar verkligen den här händelsen, därför att det hade varit fantastiskt spännande den här aktionen under hela morgondagen då. Okej, tack ska ni ha.